rundan ja eller nej. De orden eller tvekan frambringar det här ljudet. Och då är ni ute ur leken. Det här kommer du ihåg, eller hur, Johan? Ja, ja. Tack så mycket för det. Det var så lågt. Så tarvligt. Vill du vara med igen? Ska jag få en chans till? Ja! Då är ni ute. Ja. Är du beredd? Jag är beredd. Men du har hiss där du bor. Det finns en hiss i vårat hus. Ja. Är det som med dragdörr eller öppen dörr? Det är med dragdörr. Och den använder du? Jag har använt den någon gång. Ja. Micke, har du hiss där du bor? Det finns ingen hiss. Jag bor i en tvåplansvilla. Jag kan gå för trappan. Du går för trappan. Men fan, du är ju kvar, Johan! Nej! Men Johan Ulveson, du är inte rädd för sånt, eller hur? Jag vill helst inte uttala mig under den här ronden. Överhuvudtaget! Du vill inte säga någonting? Jag tycker att det är väldigt besvärligt. Med ja och nej-ronden? Inte direkt med ja och nej.